Jag tänkte att jag skulle lämna ordet till dig. Fortsätta. Ja, vad säger du? Ja, det vet jag. Håller du med dig? Jag tyckte den där dikten kändes väldigt värmande. Den känns här inne. Ja, men jag måste säga att det är väldigt svårt att stå så här och prata och veta vad man ska säga. Men om jag börjar och säger så här att jag tycker det var en ovanligt bra plats för valval för invigningen. För de två största bitarna av mina upplevelser, de finns ju här. Och det är dels Grönland bakom ryggen då och hela den här långsidan där jag började när jag försökte hitta någon ny plats som var lite mindre utsatt för miljöförstöring och annat, så blev Grönland ett häglande mål och jag åkte dit då första gången 1979, så det är ju alltså 40 år sedan. Och då såg jag ju lite annorlunda ut. Jag har ju faktiskt ett ansikte där i alla fall. Och det är självporträttet här där jag ser, lyfter upp en liten fisk. För det var egentligen en fiskesafari fast man då kunde arbeta fritt och gå fritt. Både teckna och måla och fiska och uppleva den underbara naturen. Sen har det blivit flera resor till Grönland eftersom jag dessutom har jobbat där de sista 15 åren en månad per år. Så Grönland har varit ett underbart utgång för mina bildäventyr. Sen råkade det väl bli så att tack vare det så kom jag att ha förmånen att åka på Antarktisexpeditionen 1989 när Polarsekretariatet nystartade sin verksamhet nere i Antarktis. Och det var jag och Lars Lerin som ju var tillsammans där. Och det var ju ungefär i 2 månader och vi åkte runt, som ni kan se på bilderna som är längst i början här, på Antarktiska halvön där det verkligen är spektakulärt med alla djur som finns runt omkring. Man kunde alltså se en säl som låg på isen, en sån där vedellsäl, och den kunde man ju, som du gillade sälar, den kunde du faktiskt klappa fast man inte gjorde det, för den tittar bara på en och undrar vad man är för underlig figur. Är man på Grönland däremot, där tittar ju sälen upp och sen försvinner den och så är den 50 meter längre bort. Så den vet hur farlig människan är. Och sen är ju naturligtvis alla underbara pingviner som man såg där man kunde gå in i pingvinkolonin och de liksom försvinner lite grann. Sen kommer de fram och vill nypa på en och känna på en dessutom. Och slutligen så hade vi ju en underbar möjlighet tack vare att vi åkte på ett stort fartyg, Stena Arctica, som i akten hade ett sorts höghus med 6 våningar och längst upp där var det en stor panoramafönster och en pool, det var alltså en vanlig badpool där inne. Och där var våran ateljé, min och Lars Lerin, så vi satt i varsin ände där och tittade på utsikten och målade. För när man är på sån expedition som i den där Antarktisexpeditionen, då har man ju såna förmåner. Man har all logistik, man har mat och husrum och man får arbeta hur mycket man vill. Och då kunde man alltså måla akvarell fast en landskapet passerar förbi en, och de bilderna finns det bara ett par akvareller kvar av, men däremot finns ju etsningarna kvar. Och slutligen var det också så där att jag faktiskt etsade ett 30-tal bilder under färden som jag kallar för etsade dagboksblad, som det finns några urval, några få där borta. Ja, ska inte säga så mycket mer kanske, men jag måste väl också nämna om att den senaste möjligheten att vara på en sån här härlig expedition, det var i somras då, som du nämnde om här, då jag hade tillfället att följa med Oden till Norra Ishavet. Vår son är nämligen maringeolog och forskar på det området. Han har till exempel gjort den senaste kartan från Norra Ishavet. Den finns med på Polarårsfrimärket som är längst bort i det hörnet. Som en del på samlarbladet där.
Och då hade man ju återigen möjligheten att måla. Det är ju mindre bilder, för det var bara en liten hytt med ett litet fönster, så man ser inte så mycket av området. Så det blev lite mindre bilder på de akvarellerna. Ja, då har jag väl i alla fall berättat något. Jag vet inte, jag kan väl berätta mycket mer om teknik och sånt där, men då blir ni så trötta, så då får ni heller fråga, tycker jag, om det är något som ni vill att jag ska förklara hur jag jobbar. Det var jätteroligt att höra det här. Det ger mer smak, tycker jag. Men då får jag bara avslutningsvis säga att jag förklarar den här utställningen invigd.